Välkomna till Starcar Sweden! Idag ska vi hålla på lite med E30 och så ska vi montera lite ljud i Osmans S13, S15, inte Ja, vi får se om vi tar med dig. S13. Men jag ska laga lite rost här under, lägga på body och så ska jag upp med soppatanken. Tanken där. Ska jag Och visa dem? sen bakvagnen, du kan visa hur bakvagnen var. Ja, vi har målat på den här också. Och pulverlackat lite grann. Blev svart klump, svarta armar, silvrigt som min med balken. Och sen har han pulverlackat locket. Kenderrött. Det sitter redan bättre bussningar på den här. Både här och där och där. Ja, och motorn har han hållit på med lite grann också, fixat. Framvagnen har vi fått på bromsarna och typ nästan allting va. Det är bara hjullagren som inte har Ja, jag väntar satts på på än. hjullager och... Lite små grejer, kört body här också och rensat upp. Ja, det blir lite E30 content. Den här tanken var mycket fräschare än min. Min var helt sönderrostad här. Så det har jag lagat på min, men den här behövs inte fixas någonting med. Men vi ska Jag kan fixa visa med. här under vad jag håller på med. Kan. Det är de som har byggt buren. Jag kan lysa så här. De som har byggt buren har ju svetsat utan att lägga någon skydd liksom. Så det har ju rostat där de har hållit på. Så det håller jag på att slipa ner. Är det fräscht så behöver jag nog bara rugga ner och så lägga body. Annars får jag kapa och svetsa dit en ny plåt. Så ser det ut här under i alla fall. Men i övrigt är den jättefräsch. Vi kan visa, vet du det, vi kan visa här under efter vi har monterat bakvagnen och Ska man visa? tanken så kan vi köra den på lyften sen. Vet inte om vi gör det den här gången men ni kommer få se det i alla fall i framtiden. Så det blir bra lagning. Här inne har han rensat det mesta också och fixat. Det är alla burinfästningar där de har svetsat som har blivit ja, dåligt. Här ser man honom också. Hallå, hallå! Tjena! Men ja, han får fixa lite grann där under. Sen är det dags att ta upp tanken och själva bakvagnen. Då kan vi filma igen. Så vi kör på lite grann här. Jag tänkte eventuellt rulla ut E30 snart och köra en S15. Kanske vi kan slänga in lite grann när jag håller på med ljudet. Köpt någon Wish. Dubbel din. Och så kör vi lite biltema-högtalare. Men vi får se om jag tar med det idag. Så, nu har jag lagt på, eller jag har slipat ner och sånt och så har jag lagt på body med sån här universal med spruta och luft liksom. Så det har varit skitbra. Ska visa resultatet. Jag är riktigt nöjd. Jag vet inte om man ser så mycket men... Ska se. Det har varit riktigt bra alltså. Nu är det i alla fall skyddat alltihopa här. Och sen när allt annat är klart så ska jag hoppa där bak där de har svetsat den här fyrkanten. Ska jag kapa bort den och sätta dit en ny. Och sen har jag lite grann här i hjulhuset också. Där. Sen har jag där och så ska jag flytta den här påfyllningsslangen och sånt. De ska gå inuti bilen, avluftningen. För att jag ska coil over sen och det tar i. Det blir ju jättebra! Vad gör du för något? Fixa kåpan, precis gjort rent den. Ska in med den i ugnen. Ska pulverlacka den. Bara fixa små saker. Jag har ingen bråttom med E30 nu när S15 är klar. Så jag fixar lite små saker när man har tid med. Så det blir snyggt. Vad ska det bli för färg? Tror det blir skrynkelt svart så det passar ihop med motorn. Det måste det För göra. jag kör vanlig svart så kommer det skilja sig från lacken i motorutrymmet och då kommer det se ut som om jag gjort fel istället. Men om du gör skrynkel så kommer det ju passa in med... Resten av kåpan. Ja men exakt, det blir ju snyggt med den och den. Och turbon. Den är också skrynkelt svart. Den är sugis. Turbomannen. Ja, vi köttar lite till och så visar vi vad som händer. Och nu har det torkat och Moa har fått upp tanken. Nu håller han på att sätta dit bakvagnen. Har jag fått ja, nästan på plats i alla fall. Krångligt. Som fan. Vi kan filma lite grann här bakifrån. Lite svårt att filma under bilen men vi gör så gott som möjligt. Ja, vi använder domkraften där.
Men det blir jävligt snyggt i alla fall. Alla grejer helt nytt och fräscht. Sen åker ju nya skivorna på. Och hans oke här. De här ska blästra och pulverlacka likadant som fram. Så det blir rött också. Det blir riktigt snyggt. Men jag skulle nog hjälpa honom att hålla lite grann. Så ni får se snart när ni är på. Och då har vi bråkat klart med bakvagnen. Svett och tårar. Svett och tårar. Nu har vi fått upp den. Ja, det är lite mörkt här. Här kom härifrån. Fan, nu ska jag börja ta såna här bilder. Bara underifrån. Alltså så här som jag ligger. Nu ser man. Det ser bra ut. De här dämparna ska ju bort. Det ska sitta coilovers istället. Ja. Det är lite mörkt, men ja, som sagt, när vi tar upp den på liften. Ah. Det är inte sista gången vi filmar den här. Kolla dämparen. Tänk att de hade gjort bakvagnen så här, färg från dämparen. Grön. Men fan vill ha grön bakvagn. Det är väl mysigt. Hulken. Alltså. Men ja, nu är det bara att köra på. Tanken sitter på plats också. Mm. Nu är det dags för dig att blästra, eller? Ja, jag ska blästra på att lacka bronsor. De här är, jag visade dem innan precis. Mm. Men det är, man behöver nästan bara blåsa på dem från helt nya. Ja, jag har gjort den. Har vi byggt fast också så man kan filma här inne. Så det går ju sjukt fort att blästra dem. Jag ska bara köra här lite grann sen nu. Sen är det dags att köra pulverlacka. Pulverlacka. Ja, det går framåt. Så får vi se sen när ja, vi får se hur långt vi hinner idag. Kanske vi kan sätta på åken. Fast vi har ingen okollare. Nej. Om någon har det. Jag letar ju efter, det är exakt likadana som jag letar efter. E46. Jag kan lägga in vet du det, artikelnumret i beskrivningen på videon. Så om någon av er har där ute, eller ni känner någon som har, skriv då till oss på Instagram, så köper han dem. 10 000. Nej, men inte. Det finns på bildesbasen. Inte en hel bil som man säger till mig. Köp hela bilen. Det finns på bildesbasen för 1 000 för en styck. Men det är för mycket för okollare. Ja. Så det är inte så rimligt. Billiga okollare, tack. Ja. Nej, men köp på lite grann i blästringen. Och jag håller på att spela in en annan vlogg. Där jag håller på med biltema och Wish-ljud till S15. Riktigt budget. Men det ska bara vara bakgrundsmusik. Det ska bli kul att redigera. Ja, det blir förvirrande. Kommer sitta så här, lägga in en klipp, lägga in klipp så bara, nej, det här är från den andra. Exakt. Så blir det, så bara, fan. Men ja, det blir nog bra. Det blir en lång kväll sen att redigera. Men vi kör på. Mo kör på med 30. Men det är en grej positivt. Vadå? De får se två bloggar snart. Ja. Där vi har likadana kläder och samma tid. Lager. Bästa byxorna, vad är det? 200 spänn. Du kan, bästa orten byxorna, många fickor. Du kan skita i dem, alltså det är fan. Jag fastnade i kofoten idag där borta, så jag rev upp hela rumpan. Rumpan eller byxorna? Byxorna och rumpan. Kör på då, du får blästra så går jag över och filmar nästa vlogg. Mm. Borta vid S15. Vi hörs, hej hej. Hej, tjena. Så som sagt, bakvagnen är klar. Nu håller jag på pulverlackar, jag har blästrat lite grejer. Det ligger inne i ugnen. Kromet kör jag först. Och sen candy röda efteråt. Jag kan visa resultat när jag ska ta ut den från ugnen. Det är bägge bromsoken och så adapterna till bakbromsarna. Så får ni se resultat snart när jag tar ut dem. Men då kommer de vara kromade. Så jag kommer filma sen när jag lägger på själva röda färgen. Så får ni se resultatet då. Inte mycket kvar av den här, så jag hoppas att det räcker till allt bak. Så, nu är de kromade de här. Både okollarna, eller adapterna, och så oken. Så nu ska jag köra. Sluta tuta! Nu ska jag köra den röda färgen på, och så in i ugnen, och så får ni se slutresultatet på det här. Jag testar för första gången att köra när delarna är varma. Jag har alltid låtit dem kylas ner, så vi ska testa hur det blir när färgen smälter in istället. Thank you.
Så, nu är det bara vänta och se. Ja, du har Mo med polygripen. Fan, det är så varmt. Ja, jag vill ta ut den här först. Annars blir det ju... Det här är ju... Åkhållarna. Adapterna. Och sen tar vi åken. Pulverlackar. Mos bak. Ok. Vart fan? Oh, jävlar. Akta, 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 akta. Den kommer ramla. Shit, vad den vägde. Det blev fan riktigt snyggt alltså. Ja, det var fan bra. Låt mig ta in din. Den här ska bli... Det där är min kåpa då, som jag höll på med tidigare. Skrynkel svart på den. Och sen, här är okollarna då. Ser så dåligt. Ska jag lysa? Ja, det är väl den typ bak istället. Ja, det har varit sådär, riktigt nice. Det är grymt alltså. Och det här är ju första gången jag kör när delen är varm. Ja. Så det vart ju riktigt bra. Lite rinning här. Men det är skitsamma där. Ja, det är på där. Själva nippen. Ja. Det vart riktigt bra. Ja, jag är fan nöjd. Stress. Jag fick inte kapa. Nej, vi ska börja först. Jag ska kapa mina sköldar. Nu börjar man bli kallad också. Nu ser man mycket bättre. Men de är klara. Vad skulle du göra? Du skulle kapa sköldarna. Ja, så jag får plats med skivan. Ja, vi behöver ta bort lite grann. Vi gjorde så på min också. Det räcker med att du kapar längs den här kanten. Ja, men exakt. Hela vägen runt. Bakvagnen är på. Det börjar ta sig. Det är snart. Ja, det enda vi behöver nu, det är okollarna. Så vi kan göra klart det här. Okollare, så ska jag beställa en koppling. Och sen ett par feta fälgar. Ja, det där tar jag sist. Så att du får, så får du ner den på marken, jag tänker jag. Jag har ju ett par här. Nej, men jag ska prova Osmans främre fälgar och testa... Om det passar med bredden. Ja. För liksom jag har... Man kommer inte se det i kameran. Men jag har 30 mm spacer. Och det är på millimetern här att oket klarar sig. Men tror han har mindre i bredd på de här fälgarna? Det där 8,5 är smalast på 17 tum, tror jag. Ja, då går det ju inte. Alltså bak kommer det funka säkert. Men fram... Kommer det vara så? Ja, det blir för mycket med original. Mm. Men ja, det är väl bara att köra på och sätta dit. Man kan ju i alla fall hålla upp det och visa lite grann sen kanske. Eller om vi tar det när det är helt klart. Jag ska bara hitta mina skivor här också. Börjar se ut som mitt bagage. Ja, men allt det här är ju... Nytt, vet du. Nytt. Billiga skivor och så Brembo bromsa eller belägg. Shit, vad stora då. Ja, så ska de bara som. Det är 296. Är det rätt? Ja. Det är 296 bak och alltså, 312 fram. Det här är ju liksom original. Ja, de är 258. Alltså jag tänker... Ja, det är fan skivor alltså. Det blir nice. Det är därför det... Det här går ju inte liksom. Nej. Och så behöver man spacer in till själva här i mitten. Ja, för att det är för stort. Där är det. Jag kan inte exakta siffrorna ut, men jag tror det är 72 där och 56. Kommer den 100 också? Det är bra. Ja, det är, vet du, det är 56 eller något sånt, 57. Nav på E30. Maskotten. Kom ner eller? Ja, han tycker det är skönt. Ja, nej men vi fortsätter lite grann så får ni se det, nästa avsnitt när bromsar och bilen står på marken liksom. Ja, jag ska ju hissa upp den. Ja. Jag ska hålla på med reservhjulsballen. Det sitter ju ingen, de har ju svetsat där. Ja, det är rostigt där också. Ja, en liten fyrkant jag visade. Så den ska ju kapa bort och svetsa dit en ny och sen lägga body där också. Sen har jag lite rost kvar längre fram. Ja, in mot det där jag har på min... Det är där de har svetsat buren. Ja, där det går uppåt. Själva motorhuset. För där har de svetsat och lagt sån här tjock spackel. Ja. Jag vet inte varför jag har knäckt all spackel i alla fall. Så ska jag slipa ner det. I värsta fall kapa bort det om det är för dåligt. Och sen lägga på body där också. Det blir nice. Och ingen spackel. Man ska inte spackla under bil. Inte på karosseri. Nej. Det samlar ju åt sig mycket fukt och skit. Så det blir ju bara
pannkaka. Ja. Så. Jag är klar med min i alla fall. S15. Ja, inte den där. De får gå in och kolla på hur ljudet blev. Ja. Wish mötebiltema. Det vart fan ändå okej alltså. Var det så? Eller måste de kolla videon? Nej. Lyckades jag. Ja, det lyckades. Nej, men det är bara att man kör en baslåda typ. Ja, jag sänkte, ni får kolla på videon. Justerar man in med nivåerna och sen slänger in en baslåda så blir det blir bra. Det blir tillräckligt. Bra. Ja, jag är inte ute efter någon basen ljud. På jag är inte ute efter någon ljud på det sättet. Lägger basen på både ljud och ja. Bas så blir det. En aktiv bas. Mm. Så det räcker säkert med en 8 till och med. Alltså det är sjukt hur snabbt den kopplar alltså. Ja. Via Bluetooth. Ja. Så i stereon hinner inte starta och den bara kling. Ni får kolla på den videon. Den kommer nog förmodligen komma ut efter den här videon. Så ja. Men ska vi avsluta den här videon också? Mm. Så får ni se i nästa avsnitt med Mose E30. När bromsarna är på. Eventuellt om vi filmar det. Motorn, om jag får, hinner få sätta på alla hjulen och sånt. Mm. Få på den ner på marken. Sen börjar vi väl med motorn och sen kopplingen om den har kommit. Jag glömde en sak. Vadå fan? Ska lacka invändigt. Ja, det ska lackas invändigt. Inte. Buren ska nog behållas svart. Det är en hel del där inne också. Men fortsätter ni kolla på våra videos. Gör massa tummen upp och prenumerera så levererar vi. Nästa gång. Yes. Ha det bäst.